4 timmar har gått efter slutsignalen i Falkenberg. Onsdagen har blivit torsdag och äntligen stiger Marcus Rosenberg upp på bordet och skakar skumpan. Det 19:e SM-guldet är hemma i Malmö igen och jublet vet inga gränser. Skönt är det. Det är svårt att sätta ord på det, men det är väldigt skönt är det. Det är fantastiskt. Den största man har varit med om i livet här. Alltså, det är fantastiskt att få komma till en klubb som denna och få vinna ett SM-guld. Alltså, det går inte att bli mycket bättre. Tack. Ett till 10 är det 10. Fantastiskt lycklig är jag. Hur har du njutit hittills under de här timmarna som har gått sedan guldet blev klart? Nej, jag vet inte. Man har knappt hunnit tänka på det. Det är bara glädjyra och sköna känslor. Så det har inte riktigt smält in än, utan det kommer väl lite längre fram kanske.